Hejsan, mitt namn är Lundqvist och jag kommer från Lundqvist Dokument. Och det här är ett avsnitt av första avtrycket med som jag har velat spela in väldigt länge. Och anledningen, ja, det ser ni här i mina händer. Det här är en Heckler & Koch 243 tror jag de har valt att döpa den civila varianten av G36an till. Och det är inte mycket som skiljer, i alla fall inte utvändigt. Vi har kolven från IDZ-paketet, samma sak med siktesbas och handguard. Och med tanke på att det är så varmt här idag så kan vi alltid påpeka det faktum att vi testar den här i ungefär 31 graders värme, så äkta midsommarvärme. Det går lite snack om att den här inte skulle klara värme så bra. Det var politiskt bullshit som vi inte behöver gå in närmare på nu. Förutom att påpeka att det bara var tyska politiker och i princip ingen annan som återupprepade det lilla ryktet. I alla händelser, så vi kommer skjuta lite med den här idag. Jag kommer ha jättekul med det. För det är ett vapen jag har velat skjuta med väldigt, väldigt länge. Och jag kommer vara noga med att ni blir... Få reda på lite vad jag tycker. Framförallt jag som lekman då. Det här är bara andra eller tredje gången som jag skjuter med ett 223-gevär. Och det kommer bli fan så kul. HK243 släpptes 2014 som en del av Heckler & Kochs satsning på sportskyttevapen. Och är spärrad till halvautomatisk eldgivning. Det är den civila versionen av Heckler & Koch G36. Som exporterades till över 40 länder och tillverkas i över en kvarts miljon exemplar. Optiken på det här exemplaret är Trigon Accurpoint 1.4. Det här, mina vänner, har jag längtat efter i flera år. Alltså, det hjälper också om man har osäkrat vapnet innan man skjuter. Annars så blir det lite av en antiklimax, eller hur? Just det här att hitta rätt fotarbete är för mig också lite sådär. Jag försöker hitta en bra fotarbete. Men när man inte är van vid att ta den här rekylen i åtanke så blir det en extra utmaning helt enkelt. Så vi hade en person där som inte riktigt ville samarbeta, men på det hela taget riktigt jäkla trevligt vapen. Och det är trevligt att veta att den där lilla gamla saken jag sa en gång i tiden och det som sades om mig på Airsoft Sverige om det som Jonathan inte vet om G36or, det är inte värt att veta. Och jag lär mig nya saker och det är därför jag gör det här. Optiken som sitter på vapnet är fantastisk. Det är målväxling mellan de tre måltavlorna vi använder. Går snabbt och jag kan ju demonstrera. Jag ska försöka ta ett skott mot varje måltavla så får vi se hur snabbt jag kommer åt att göra det. Och det här var det roliga slut för den här gången. Men som ni såg, även en lekman som jag, som bara hanterat Airsoft-versionen av det här, knappt skjuter något 223 kan målväxla med den här optiken och det här geväret relativt snabbt. Så det är trevligt att veta. Och G36ans magasin har ju då en funktion som man kan sätta ihop dem. Och det här är en funktion man sällan använder inom Airsoft. Man använder den sällan inom sånt här skytte heller, men vi måste ju pröva på den. Herregud, det är klart vi ska pröva den medan vi ändå är här ute och har möjligheten, eller hur? Och som sagt, det hjälper alltid att ha gjort mantelrörelse. Ja, det var
ammunitionen som inte ville samarbeta där. Och där var det slut på det roliga. Lite ammunitionsproblem idag, men det, ja, det är ändå kul att veta att rutinerna sitter i, även när ammunitionen inte riktigt samarbetar. Ja, jag som tycker om Heckler & Koch, jag älskade givetvis den här. Det var väl kanske inte någon överraskning. Men det hade varit lite av en antiklimax om jag inte hade gjort det. Kommit ända ut hit och sen så hade det visat sig att nej men, ja men att jag och geväret inte funkade tillsammans. Men det gör vi. Faktum är att jag egentligen bara borde ta och springa medan jag ändå har chansen. Men det vore inte så snällt mot min värld här. Den enda problemen jag upplevde med det var ammunitionen. Vilket är lite intressant med tanke på det tidigare nämnda drama som vi inte behöver ge mer luft åt här. Och om ni gör det i kommentarerna så kommer jag bara besvara det på exakt samma sätt. Som ni ser, det är ordentliga tillslag i själva patronerna som vi var tvungna att kasta ut. Så jag vill inte höra någon skit om G36 här.